어울리고. Hon äter kaka men eller han äter klubba i munnen. När man har gjort något dumt som ut ett litet. Ja, i mig. Kaka. Men det är ju en hon i min hand. Hon är nej, en så här asjobbig när man ska sova. Så här bzzz. Ja. Ah, det är slut.